På Oasen sker utredningsarbetet i team. I teamet ingår föreståndare, socionomer, läkare med specialkompetens inom barn- och vuxenpsykiatri, sjuksköterskor, psykologer, pedagoger och behandlingspersonal. Utredningstiden är cirka 3 månader. Alla Oasens utredare är BBIC-utbildade. Utredningar görs utifrån socialt, barnpsykologiskt och barn- och vuxenpsykiatriskt perspektiv. Välkommen till ett HVB-hem med alla resurser samlade under samma tak.